Dokusåpa, det är viktigt. Åh, dokusåpa stjärnor. Där är vi rövknullade av kvällspressen. Åh, tamme fan. Och vi bara tar emot. Vi bara, åh, kvällspressen. Åh, och Runar. Åh, Runar. Åh, det är så viktigt. Åh, dokusåpa. Åh, dokusåpa stjärnor. Linda Rosing. Linda jävla ro. Hur fan kan man bli så här känd för att vara snygg när man är så jävla ful? Hon ser ju för fan ut som hon har fått en fotboll i ansiktet. Är det ett skönhetsideal? Ja, tydligen. Tjejer ska pumpa in fan skit i läpparna, i pattarna, i arslet. Ta bort grejer från midjan för att de ska se ut som någon jävla bimbo. Är det en rimlig utveckling? Jag vet inte. Jag vet. Hon kanske är en fin människa innerst inne, men det är ingenting som syns i alla fall. Det var jävligt kul när hon inte var tillsammans med Fadde i 2 veckor. Då var ju tillsammans med en pokerspelare. Det tyckte jag var roligt eftersom jag har spelat poker själv och vet att den här snubben är en skön hustler. Precis som hon då, i och för sig. En riktig gold digger tjej. Men det var lite kul att se dem när man... Vi satt på en pokertävling och så kom de där två in och bara var som vilka två människor som helst. Och sen insåg de att, vad fan... Satt och hånglade lite grann och sen så såg de att nej, men här finns det ju inga journalister. Varför sitter vi och kära? Det är helt meningslöst. Då fick de ringa en kvällstidningsjournalist som skulle komma och fota när de var kära. Och sen har de mage att gnälla över att de blir utnyttjade av kvällspressen. Får jag komma med ett förslag till alla jävla kändisar som gnäller på att kvällspressen rotar i deras privatliv? Sluta prata med kvällspressen när det går bra och du är på väg upp. Eller hur? Om Persbrandt inte hade gjort en jävla hemma hos reportage i någon jävla skvallerblaska för att bygga upp sin karriär och sitta och snacka om hur macho han är fast han minns han har dansat ballett. Då har kanske han hade sluppit bli uthängd som fyllo när han körde upp någon båt på land, eller hur? Och det finns någon rimlighet i, om man utnyttjar det här jävla skitsamhället på vägen upp, då får man väl ta att man blir mosad på vägen ner också. Det är därför jag inte ställer upp på hemma hos reportage. Och det vill jag verkligen säga, om någon ser det här och bara känner att fan vad han snackar mycket skit om kändisar. Han är ju kändis själv. Så vill jag bara säga att jag ber om ursäkt om det framstår så. Jag försöker göra vad jag kan för att inte vara en del av hela det här spelet. Liksom. Och ser ni mig någon gång i en sån här produktion som är bara för att man är känd. Om jag är med i Kändisjeopardy eller Så ska det låta eller Let's Dance eller något annat sånt här jävla horprogram. Där du bara står och böjer dig framåt för att en kanal ska kunna bygga upp sina profiler tillsammans med kvällstidningarna och glansiga magasin. Om jag är med i en sån produktion, så skjut mig då bara. Bara gå fram till mig, säg inte hej, tacka inte för något gammalt skit jag gjort. Bara skjut. Bara skjut mig rakt i bakhuvudet. Bara pff. Ingen kommer bli arg, min släkt kommer inte tycka att det är något konstigt. De kommer bara stå på begravningen och säga, ja, det här var det han ville. Han ville bli skjuten i bakhuvudet för att han stod och horade med Peter Settman i Så ska det låta. Vi tar och dricka lite vatten. Ja, nu är jag klar med det där, tror jag. Men... Nej, du fick med allting i sista dagen. Ja, jag tänkte att jag skulle dela ut det jag har. Dela ut det till folk. Ska gå förbi. Ja. Det är allt jag har. Du får resten sen. För manus. Ja, precis. Men jag måste ha till kattmaten också. Ja, det är lugnt. Det var så jävla kul. När jag ringde Lasse igår så var det Tom som svarade, hans son. Nej, pappa är ute. Vad gör han då? Han är ute och handlar. Ja, handlar knark och horor. Va? Handlar han knark och horor? Nej, han ska ju till Konsum. Där finns det väl inga horor? Men det finns knark. Nej, det är skönt. Nej, men från... Lasse har varit ute och handlar knark och horor. Men vad har du pratat om det? När han fick mobil, jag var i Warszawa över jul, så kom det ett sms. Nu har jag fått egen, hej din gamla kuk, nu har jag fått egen mobiltelefon. Jag Tom. Jag är helt sant. Hej din gamla kuk. Ja, jag lär dem allt jag kan. Att min dotter ska behöva växa upp och inte få ta för sig på alla plan, jag tycker att det är orättvist. Det är därför jag hoppas att hon blir... Att hon blir den kaxigaste lilla slampan i hela stan. Jag hoppas verkligen att när hon är 17-18 år att hon knullar med alla hon vill knulla med. Att hon i princip
står och svankar i kafeterian på gymnasiet. Bara, kom igen grabbar, bilda kö. Kom igen, fula här. Snygga här. Fula går och filmar. Nej, säger jag så om sin dotter. Att hon ska bli knullad i alla hål. I kafeterian. På gymnasiet. Ja, men om jag hade snackat om min son då och sagt, fan när han är 18-19 år, hoppas han får knulla med varenda tjej i hela plugget. Ja, det är bra. Varför är det bra? Vad är skillnaden? Det är precis det jag menar. Sån jävla dubbelmoral. Man låtsas att tjejer ska få ta för sig, att tjejer ska få duga som de är. Men så är det ju inte på riktigt. Nej, men jag... Det är klart jag kanske verkar bitter, men jag är på riktigt bekymrad liksom, över att min dotter ska behöva växa upp. Här är Vasastan bland de här jävla mäklarasen och deras ungar. Alltså, vidrigare ungar får man ju leta efter. Och det är ju själv, det är inte ungarnas fel, det är ju föräldrarna som är svin. Alltså, hur kan man utbilda sig till mäklare? Du går flera år och utbildar dig. Och sen så frågar folk så här, jaha, du gillar hus och inredning och... Nej, jag gillar pengar. Jag gillar andra människors pengar så mycket det bara någonsin går inom lagens riktmärken och helst lite extra. Det är barnuppfostran det. Det är därför sandlådorna här i innerstan kryllar av små snorungar som man bara skulle vilja rada upp och skjuta. Min dotter får liksom sitta i sandlådan med någon jävla... De har så här äcklig brätsfrisyr när de är 7 år. Vad fan är det här alltså? Någon unge sitter liksom med en breitling och rosa skjorta och käkar sushi på sandlådekanten. Är det dit vi vill? Och så kommer föräldrarna fram och bara, du ska inte säga åt min son, han är faktiskt bara 5 år. En 5-åring kan inte ta tillsägelse från en annan vuxen människa än sin morsa. Som trippar omkring i högklackat i sandlådan i Vasaparken. Hur fan ska det gå när den här ungen börjar plugget? Om man inte kan ta en tillsägning från mig. Lycka till, säger jag. Det är bara så jävla... Det är så sjukt liksom att det ska behöva... Jag vet inte, hjälp mig. Jag behöver bli arg på något. Du är där på något? Ja. Du blir Runar. Ja! Ja! Och det är ju Runars fel. Allt det här är ju Runars fel. Nej, men jag måste komma tillbaka till det här att folk blir arga på saker jag säger sådär. Men som när jag sa att man skulle skjuta Nelson och göra en skinnjacka av honom. Jag fick ju jättemycket mejl om det, för att man får inte skoja om djuren. Jo, man får det. Jag hatar djuren. Så nu vet ni det. Det behöver inte komma fram några fler 19-åriga tjejer till mig på stan och bara vara gråtfärdiga och hyperventilera och säga, du ska faktiskt inte skoja om djuren. Nej, men kom inte fram till mig. Ja, men du säger ju ändå så här att kvinnor ska typ ta för sig, eller hur? Ja, det tycker jag. Men skicka en insändare då för fan och låt mig vara. Jag har precis käkat frukost, eller hur? Djuren, det är inte synd om djuren. Men då ska man engagera hela svenska folket i att det är synd om vissa djur. Men när vi snackar om Nelson, då är det ju inte Mandela vi menar. Det är ju den här jävla noshörningen. För 15 år sedan fortfarande folk engagerar sig. Och Enzo. Och Valen Willy. Flytta på Valen Willy för 20 miljoner. Ja, det är rimligt. Ja, men han är ju ledsen, Willy. Ja, han är ledsen. Men fattar ni hur mycket mat det var på den här valjäveln? Harpunera honom och käka upp. Folk svälter ju. Nej, det är synd om djuren. Ja, det kanske det är, men det kanske är mer synd om människorna. Att man ska engagera hela svenska folket i att de gör väskor av hundar i Kina. Men det är ingen jävel som bryr sig att de gör väskor av kossor, att de gör väskor av ål, att de säkerligen skulle göra en portmoné av en skalbagge om de bara kom på hur man gör. Det är ingen som bryr sig, för att skalbaggar säljer ju inga tidningar, eller hur? Om det inte är Fear Factory, där kändisar och andra så här semi-korkade dokusåpa-idioter ska käka skalbaggar, då jävlar, då är det intressant. Se folk som äter skalbaggar, det är kultur det. Det är kultur för svensken 2006. Kolla på idioter som blir packade i ett hus och knullar med varandra under något jävla täcke. Man får inte ens se när de knullar. Vad är det för jävla lågbudgetporr? Ta av det jävla täcket, knulla som folk om det är det som är så jävla kul att se på. Sänd skiten klockan 12 på natten och konkurrera ut TV1000 då, om det är det folk vill se.